sidan tyckte jag faktiskt, alltså, jag har sett många digitala läroböcker, men alltså den var mycket fyndigt och mycket trivsamt uppbyggd. Korta pass, instruktiva filmer. Sen är det ju så att man måste ha ett öppet sinnelag när man går in i sånt här. Men det är gärna så att som PIM startar på basnivå med att hjälpa Sara att öppna Word. En del människor kanske tycker då, vad är detta för trams och vilken nivå det är. Men alltså jag har sysslat rätt mycket med datorer rätt många år faktiskt. Och där finns olika grepp och olika sätt som jag inte hade använt. Jag har ju använt programmen, men jag hade inte gjort det på det sättet. Så det är vilken nivå som helst tror jag att det finns grejer som man kan lära sig utifrån PIM. Därför tycker jag att PIM är bra. Därför att det har samlat ihop personalen till en startpunkt. Alla kan samma nivå ungefär och den nivån klarar man sig utmärkt på det dagliga arbetet. Så vi jobbar väldigt mycket med bilder redan innan. Men jag tänker filmen hade vi kanske inte gjort om inte någon hade pimmat. Det tror jag inte. Och då hade man ju tänkt att det var svårt. Men det var ju väldigt enkelt. De ritade bilder som vi skannade in och la in i datorn. Och sen fick de berätta till bilderna. Och sen blev det ett bildspel som då blev som deras egen film, så att säga. Just de här barnen i de här åldrarna måste se bilder också för att komma ihåg vad de har gjort. Och föräldrarna i utvecklingssamtalen visar upp dokumentationen för dem så att de ser vad barnen har gjort i verksamheten. Så de brukar ju kolla och säga mer så här, titta det var när vi var där och då gjorde vi så här. Eller titta det var när jag var liten och då ser det ut så här och då var jag en liten bebis. Så. Det är lite beroende på vad det är för typ av bilder. Alltså är det gamla bilder så blir det mer så här ser ut när jag var liten och så här gjorde jag, så här ritade jag och så här målade jag. Är det dagsbilder så blir det mer att de kommer ihåg det som de gjorde förra veckan, om det är från förra veckan. Alltså det är väldigt givande för mig som pedagog att kunna se deras utveckling. Och för det är på något sätt min egen utveckling också. Hur jag dokumenterar. Alltså hur jag använder bilder och layout och så här. Skolan börjar i förskolan, så enkelt är det. Det är ett ansvar för oss att lära barnen att se vad de kan ha för verktyg till sin fortsatta skolutveckling. När det gäller IT-biten så har jag ju varit en väldigt ensamvarg. Men sen så tillsammans med Christian, Elisabeth, Pernilla och Karolina så har vi startat något som vi kallar för Produktionen.
proceduren är att vi har börjat jobba lite i kulissen för att försöka få med all personal. Och anledningen till att vi har valt att arbeta skapande med att använda datasalen och media är för att vi vill få eleverna att inse att de kan höja sina betyg med hjälp av det som vi vuxna har himmat sig. Nämligen text, foto, ljud och film. Och just att vi försöker jättemycket jobba utifrån och att de ska nå målen hela tiden. Så att inte det blir en kul grej man gör vid sidan om. Utan att det är kopplat till temaarbetena som de jobbar med på 6-9 och till målen. Vi spelar in, alltså vi har ett projekt som vi ska spela in. Alltså göra ett radioprogram. Alltså alla har olika, man fick välja mellan nöje, popping, och så var det flera alternativ. Så var det, ja. Sen så valde vi popping, skulle man berätta om. Vi tar tillvara på de olika språken som barnen. De är inte specialister på att göra film eller ljud. De använder datorn för att spela. Men sen kommer de upp till oss och lär oss Audacity, Movie Maker, PowerPoint, alla PIM-program. Så att vi tar samtidigt en stor PIM-satsning gentemot barn. Det som är så bra är att alla lärare här är PIMare. Så alla lärare vet vad det går ut till. Så när barnen gör sina filmer och fotostår så kan de välja detta, för de har gjort det själva. Hade vi ju tagit detta för ett år sedan så hade det nu varit ännu svårare, ännu mer ouppnåeligt för lärarna. För då tror jag att en film, det tar evighet att göra en film, för att tänka man spelfilm. Men då har de själva fått göra filmer och fotostår. Film för mig har ju varit en utbildning. Alltså, jag har ju utbildat mig mer eller mindre. Peter har varit en klippa. Ja, Peter har varit en klippa för att stötta mig i min utbildning.